Kristendommen og islam har det til felles at de begge har sine hellige skrifter. Stadig flere vender seg bort fra Bibelen og kristendommen og til Koranen og islam. Mange av disse konvertittene, som de blir kallet, tolker Koranen helt bokstavlig, og enkelte er enda til villige til å dø i tjeneste for Allah. Filmen vi skal se i kveld blir vist samstundes i alle de nordiske landene. Den søker svar på hva det er som får unge muslimske menn, oppvoksne i Norden, til å ville dø i hele krig, til det som heter å gjøre sverdets jihad. These weapons gonna be used against Europe, against those who has led their forces in Iraq. These two brothers, they sold their lives to please Allah. We are Muslimin. The lions are coming. They're ready to attack. Den unga killen som talar om att offra sitt liv heter Mirsad Bektasevic. Han har växt upp utanför Göteborg. Den här självmordsvideon hittas hösten 2005 när bosnisk polis gör ett tillslag mot en lägenhet med en misstänkt terrorcell i Sarajevo. Videon hittas i Mirsads ficka. I lägenheten grips även en ung dansk, Cesur Abdulkadir. Han är från Köpenhamn och han har en pistol med ljuddämpare i handen. Vad är detta? Varför vill två unga killar som växt upp i trygga länder i norra Europa offra sina liv för att glädja Allah? Finns det fler som dem? Vilka är deras vänner? Hur ser deras liv ut? Hur tänker de? I Danmark arresteras 8 ungdomar. De anklagas för att vara en systercell till Sarajevo-cellen. Flera av dem är kompisar till Cesur. Jag börjar ringa runt bland deras vänner och släktingar. Tror du din bror ska vara intresserad av att prata med mig? Det ska nog spöras, det ska nog. Ja, jag behöver inte ha med kamera med mig. Jag kan bara träffa, ta en kopp kaffe och sätta mig ner och prata med honom. Jag tror jag kan vara något, det tror jag. Ingen vill vara med. Jag ringer Mirsads familj utanför Göteborg. Inte heller de vill prata. En månad senare hittar en av de svenska kvällstidningarna en av Mirsads vänner. Han kallar sig för Abu Samuel Svede på nätet. På olika forum har han gjort uttalanden som blivit nyheter i kvällspressen. Men Abu Samuel Svede vill inte prata med kvällstidningen. Jag lyckas få en radikal muslim att introducera mig för Abu Samuel Svede. Det visar sig att han har sett en av mina tidigare filmer och han gillade den. Han väljer att lita på mig. Abu Samuel Svede heter egentligen Lennart. Du måste vattna blommorna och så ta hand om dem, du vet, annars de vissnar och det blir synd om dem. Om de dör alltså. Vi ska få växter i hela huset sen. Det blir så som finns. Jag har inte varit hemma så mycket så att jag kunde ta hand om dem. Jag är görfin den här när den väl blommar ut, men den har vissnat nu. Varför jag inte tagit hand om den? Jag har ramlat blad här och sånt. Jag förstår inte varför svenskar är rädda för islam. Jag menar,
Jag som muslim utgör inget hot här i Sverige. Jag går inte runt här och knackar på dörrar och håller upp kniven och säger konvertera han sig i halsen av er. Eller konvertera han spränger jag ert källarförråd i luften. Alltså, förstår du? Jag går inte runt och tvingar på folk islam. Chefsåklagaren Thomas Lindstrand vid internationella åklagarkammaren har inlett förundersökning mot en 18-årig svensk som greps i Sarajevo för 3 veckor sedan. Lindstrand vill inte ge några detaljer men bekräftar att misstankarna rör förberedelser till terrorbrott. Han är alltid glad och positiv och har leende på läpparna och så. När var sista gången du såg honom? 2 dagar innan han åkte till Bosnien. 2 eller 3 dagar innan han åkte till Bosnien. Och det såg honom. Vi satt åt en pizzabit i Elbo tillsammans. Pratade han någonting om sin resa? Nej. Ingenting om sin resa överhuvudtaget. Lennart har 3 barn med 3 olika kvinnor. Idag väntar hans 3:e fru ett 4:e barn. Jag behöver öppna dörren. Vad händer? Lennarts fru är troende. Han vill ha smörgås. Hon vill inte vara i samma rum som främmande män. Hon eller Lennart stänger dörren till sovrummet när jag är där. Ibland låser de den. Lennart har haft en stökig uppväxt. När han var 21 år konverterade han till islam. Idag jobbar han nattskift på Volvo. Spring, ditt missfoster! Kapa han, sparka ner han! Jalla för... Nej! Det Alexandersson mot Henke Larsson här då! Jag sa till dig! Gängberg också, det här. Vi pustar alla ut när Sverige vinner 1-0 mot Paraguay i VM. Lennarts vän Mohammed vill inte vara med ansikte i bild. Han ger ett lugnt och moget intryck. Han är troende. Det visar sig att Mohammed växte upp tillsammans med Mirsad, svensken som arresterades i Sarajevo. De gick i samma klass. Mohammed och Mirsad var bästa vänner. 2 små killar. Nu ska Mohammed bli pappa. Jag tänker att han kanske inte vill ställa upp av omtanke om sin familj. Jag hoppas att han ska ändra sig. Lennart är den enda som vill prata. Jag tänkte på det här med självmordsbombningar. Alltså hur ser du på det? Först och främst självmordsbombning är ett namn som väst har skapat. Islam finns all självmord i islam är förbjuden. Alltså självmord, då är när man tar livet av sig för man mår dåligt eller för att man inte trivs med livet. Men en självmordsbombning, som ni kallar det, martyrskapsoperation är något helt annat, utan du offrar dig för folket. Du krigar för att förstoppa förtryck och förnedring och ockupation. Lennart gör ingen skillnad mellan konventionell krigföring och självmordsoperationer. Båda kan leda till att man blir martyr. Martyrskap är ju någonting som jag hoppas väldigt mycket på. Sen hur och när det blir det vet bara Gud, det är han som har skrivit hur det ska bli. Så kan jag bara hoppas att Gud har valt den vägen för mig. Det är klart att jag vill och jag ber Gud att någon dag att jag får sån stark tro att jag någon dag lämnar. Eller någonting, tar steget och gör någonting någon gång. Det är klart. Men alla har ju sin egna process att driva med sig själv.
Vad är din process? Nej, men varje människa har ju en process i sitt liv. Alltså. Oavsett vilken typ av individ det är så har man ju en process med sig själv, en människa. Så att säga. Det handlar om att komma till den punkten i sitt liv då man är redo. Då man är, så att säga, då man tar steget, så att säga. Ganima, Sabaya. En av Lennarts vänner är Anas Khalifa. Han föreläser om islam för ungdomar. Anna ställer upp att bli filmad. Var fjärde person i den här världen är muslim. Bara i Göteborg så är var femte också, eller var fjärde, är muslim. Om du älskar Allah och profeten mer än någonting annat, du ska kunna offra allt det här för Allah och profeten också. Många säger, mannen, jag svär om jag var i Palestina och såna här grejer. Jag svär om jag skulle... Han är nolla. Han kan inte sluta raka, han kan inte ens göra någonting. Han kan inte kontrollera sig själv, han kan inte sänka blicken. Han kan ingenting. Du säger till han, försök, kanske du vill se ut som profeten, börja be. Han säger, det är jobbigt, achi. Men jag kan göra jihad i Palestina. Du kommer kissa på dig i första steget där direkt. Du kan inte göra någonting om du inte kan fixa till din kontroll här inne. Dina lustor och dina begär och dina impulser som du har. Det är omöjligt. Det är omöjligt. Anas pratar om Palestina, om att offra och om jihad, heligt krig i islams namn. Hur ser han själv på det i sitt liv? Jag strävar inte efter det just nu. Jag jobbar inte för det just nu. Och jag tror inte ens att jag är i den nivån att komma till den. Nu eller sen för den delen heller. Utan jag har planerat mitt liv på det sättet att gifta mig, utbilda mig och upplysa folk om islam och kanske lära mig mer hela tiden och utvecklas och så här i detta. Det som är gratis, det har jag här, inshallah. Det kan jag dela ut till er allihopa. Det här, vem vill ha? Det är upptäck islam. En dag när jag filmar hemma hos Anas förändras plötsligt allt. Skotsk säkerhetspolis, brittisk säkerhetspolis har kommit samtidigt klockan 8 på morgonen in i 4 olika adresser och tagit allt som finns där, pengar, guld, datorer för deras fruar, tagit dem till förhör, ungdomar i Göteborg. Och igår också i London, de tog samtidigt. Hallå? Salam alaikum, brorsan. Abdurrauf. Ja? Det är Anas, brorsan. Vi är på väg nu. Vi är framme typ om 2-3 minuter eller något sånt. Ja, jag kommer då, inshallah. Okej, Hammarkurtorget, inshallah. Ja, exakt. Nej, det var så här, du vet, 8 på morgonen. Så det knackade på dörren. Så jag gick ut, du vet, samtidigt som någon tar tag i mig och ställer till mig mot, mot väggen där. Säger det från Säpo och det har hänt lite saker och så och engelsmännen är här. De ska utföra en husrannsakan i din lägenhet. Jag sa, men hallå, ni får vänta lite, min fru håller på att klä på sig, du vet. Ingen som sätter, du vet. Så sätter och sånt då, eller vad? Nej, han bara ställer mig mot väggen så jag bara, du vet, sätter ner foten mot dörren så bara, ingen går in i min lägenhet, du vet. Hon måste klä på sig först, du vet. Ja, men du har inget val, typ. Så när jag sitter där på föret och liksom, du vet, de frågar mig vilka e-mailadresser jag använder och du vet, vad jag har rest när jag har varit sådär. Nej, så till slut jag blev arg och förbannad, du vet, på de här Säpo-polisen. Så varför sitter ni bara här, du vet? Ser ni inte hur de håller på med mig nu i 8 timmar och det enda de kommer med är att mitt namn finns på en telefonbok. Det var en hallå, du vet. Ja, vi kan inte göra någonting, säger han igen, du vet. Men de säger att du har anstiftat, eller vet inte? Ja, vad har du anstiftat? Alltså? Jag vet inte fortfarande. Till terrorbrott, säger de. Men alltså, okej. Vad är anstiftelsen, alltså? Vad är det som har du skickat? Har de bilder på dig när du typ är med folk som har varit... Nej, det finns ingenting. Efter en vecka läcker någon till media om Scotland Yards svenska operation. Svenska Säpo har efter begäran från den brittiska antiterrorpolisen gjort ett tillslag i stadsdelen Hammarkullen i Göteborg. Enligt tidningen Aftonbladet togs flera personer i förhör, bland dem en 28-årig man som misstänks för att ha främjat terrorism. Dessutom beslagtogs datorer, mobiltelefoner och böcker bland annat. Scotland Yards tillslag visar sig vara en följd av gripandet av Mirsad och Cesur i Sarajevo. I Mirsads mobiltelefon finner man uppgifter som leder till arresteringar över hela världen. I England dras en stor utredning igång.
För britterna är Lennart högintressant och journalister börjar nu att jaga Lennarts advokat Rickard Backenroth för intervjuer. Rickard Backenroth ringde mig nu. Det är fullt kaos nere på hans kontor. Alla reportrar, SVT-rapport, alla vill in och prata med honom. Bara be dem dra åt helvete och ligga på. På Metro har polisen läckt om mig. På Metro är det en frilansjournalist som har sålt sitt scoop till Metro. Om du loggar in på metro.se i Göteborgsavdelningen där, så står det allting. Att min mamma är förtidspensionerad, min pappa jobbar inom kommunen och att jag var mycket våldsam och att jag hatade polisen. Jag slogs mycket, jag var skinnskalle. Hela mitt liv finns där. Att jag har varit... Kristen Skinnskalle Ralf. Och så har de även lagt ut mitt namn på Metro som man tar i tidningen i spårvagnen. Läser du nu där allt eller om mitt liv? Plugget var inte riktigt min grej, du vet. Alltså, jag var ju så idrottsfanatiker. Sådär. Jag trodde det var för mycket idrott när jag var ung. Jag pallade inte med det till slut. Alltså, det var för mycket. Jag menar, jag var 14-15 bast. Jag menar, jag slutade skolan 3. Hade fotbollsträning 5 till halv 7. Och sen hade jag handbollsträning 7 till 9. Det var så varje dag. Måndag till fredag. I stort sett var det så. Hände ingenting i livet, så fick åka ut och sno lite grejer, lite inbrott och lite gå ut och slåss och suppa och gå in och ställa mig i en spårvagn då med en Sverigeflagga, så mitt i Angeredcentrum gick in och ställde mig på 9 spårvagn. Sen bara började veva och se hur långt man kom. Hur många sittplatser man kom. Nej, men typ du vet, jag gick in på en jäkla buss eller så och kastade in en tårgaspatron och folk, det blev slagsmål polisen. Men typ alltså, tände på flyktingförläggning och... När Lennart var 15 år fick han sin första villkorliga dom. En kille med iransk bakgrund kom i gängets väg. Vi brukar ha en bandspelare här, så vi brukar lyssna på vitmaktsmusik och så. Sitta här och skräna i skogen och gapa och skrika och så. Det var ändå mycket folk som kom från andra delar av Göteborg också. Så typ varje fredag lördag så brukar man komma hit upp och visa att det alltid satt högerextremister här typ. Hej då, bye bye, då. Amba. Ja, amba. Kom. Och nästa lite längre bort på vägen här som allting skedde. Jag tror att vi sprang efter honom. Om inte jag minns helt, det är ändå 13 år sedan. Jag tror vi satt där uppe och så gick han förbi oss. Så bestämde vi oss, nu ska vi ta den jäveln, så sprang vi efter det här. Kom, håll pappa. Kommer det? En blomma. Vad fin blomman är. Ja. Ska vi lämna den till mamma? I det här området låg han. Här typ i vattnet så sparkade jag på honom när han låg i vattnet. Typ, han bara låg så rätt ner, du vet. Han sa ingenting. För vi hade slagit han så pass mycket där borta. Nej, inte hela med foten i vattnet så. Nej. Så han låg här i vattnet, helt livlös, med kläderna, med ansiktet neråt. Efteråt fick jag höra att han hade spelat medvetslös. För att vi skulle sluta slå han. Är det buspojke? Är det? Nej. Busig det är du. Ja? Man kodila niga. Älskar du pappa? Ja? Älskar du pappa? Jag ringde upp Metromannen. Jag bara söker Daniel Olsson. Jag bara, vänta, jag kopplar dig. Är det du som är Daniel Olsson? Ja. Är du den jävla reportern eller? Är du hur fan? Han bara, ta det lugnt. Jag är säljare. Jag är inte han Daniel Olsson. Han är frilansare. Jag får många sådana här samtal. Ta det lugnt. Jag är bara säljare. Jag är ingen journalist.
Var en stackars nummer här. Så fick jag ett annat nummer där jag kunde söka han på. Och bara, jag ber om ursäkt så att jag honom jag bara, ja, det får ha det så bra, trevlig typ sådär vecka, du vet. Ja, detsamma. Jag blev chockad, du vet. Jag var snäll mot han sen, du vet. Grejen är att alltså, de ska ha tingsrättsförhandlingar på fredag om mina beslagtagna saker. Om du får tillbaka mig inte. Ja. Ja, det skulle vara för jävligt om jag inte fick tillbaka min grejer. Men är du kvar på fredag? Tingsrätten beslutar att Lennart inte får tillbaka sina saker och belägger honom med yppandeförbud. Hans advokat förklarar vad som gäller. Så du menar att jag kan inte prata med mina föräldrar eller prata med min fru om detta? Det finns ingen som är undantagen med yppandeförbudet. Du får inte prata med någon annan. Så efter alla tabbar, alla misstag de har gjort och allting så de har förnedrat mig, så nu så säger de att jag inte får prata med någon överhuvudtaget om detta? Just nu är det så, ja. Ja, sinnessjukt. Ska du göra hungerstrejk utanför Säpo? Du kommer svälta ihjäl. Nej mannen, det är, alltså du vet, jag lovar dig, oavsett vad du gör, det förvärrar din situation mannen. Gör ingenting, det är onödigt. Lennart bryr sig inte om yppandeförbudet. Han går ut i media för att få ut sin mening. Han väljer radio där han slipper att synas. Ja, jag är upptagen nu därför jag gör intervju och så inshallah jag... Rakt upp och ner så handlar det ju om det du var med om den där dagen. Men hur ska det skildras? Alltså att det finns islamister i Hammarkullen eller att... Nej, det är din egen berättelse. Du ska berätta rakt upp och ner vad som hände dig. Terroristmuslimen kallas han, och både han och hans före detta fruar ritas in i ett, vad Aftonbladet kallar, terrornät med kopplingar till Al-Qaida. Ja, det är ju som att läsa en Kalle Anka-folket. Alltså det är ju bara, det är ju rena fablernas värld. Jag kan ju liksom inte göra någonting. Jag får bara gå runt och leva i den här ovissheten. Typ, ska de döma mig? Ska de inte döma mig? Ska de komma och hämta mig? Ska jag dömas i tingsrätt? Ska jag bli utlämnad till England? Ska jag bli avskriven? Alltså jag vet ingenting. Så att det är klart, det är asjobbigt. Det knäcker den här uppe, alltså typ psyket så. Jag letade efter en ny film att lägga text till. Så jag hittade en film, det var typ klipp från alla länder, förstår du? Afghanistan, Irak, Palestina och så. Mest från Palestina. Så jag såg i slutet var en klipp så här. Jag tänkte man, en killen går runt så här på gatan. Och de huggar, alltså hur dåligt jag mådde efter den här filmen. Jag satt och grät här. Jag hämtade min fru och bara kolla. De har huggit huvudet av muslimerna i Indonesien. Alltså det är kristna på gatan alltså, förstår du? Så de har svärd hela tiden på sig. Så fort de ser muslimer så går de fram bara och börjar hugga ut. Det är moskéer som har bränt upp. Det här är polisen som försöker hålla tillbaka folket, men de klarar inte av det så de backar. De har M16 och grejer och de klarar inte av det tillbaka. Med några med svärd, du vet. Det finns en muslim här som försöker gömma sig för de här, du vet, galningarna. Kolla. Där är han jag svär, jag vet inte riktigt vad man ska säga. Vad är det för människor? Så säger de att vi är galna. Sen förväntar de att muslimen inte ska flippa över. Jag tror de egentligen.
عفوا يا سلام كيف حالك يا حبيبي السلام عليكم حبيبي كيف حالك ديسكافون متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Allt jag är en bror till er, kompis, eran vän. Jag är precis som den brorsa som du har hemma som ger dig ett råd när han ser dig göra någonting som är dåligt för dig. För brorsan, vi säger till dig simpla grejer, enkla grejer. Om någon människa kommer att attackera dig, du säger inte attackera, varsågod. Här är min fru våldta, här är min son slakta, här är jag fängsla. Kan vi göra så? Ingen människa som har någon förstånd i huvudet gör så. Vi, alhamdulillah, tar hand om oss själva. Förstår ni? Kapisch? Allah har förberett för dig en plats om du är rättfärdig, om du är bra, trogen. Sannoliken i paradiset finns det 100 nivåer bara för dem som har gjort jihad för Allahs skull. Mujahidin. De själva, bara de, har 100 egna nivåer. För dem, det största du kan offra, vad är det för någonting? Det är ditt liv. Ditt liv, det är det största du kan offra. Så den som har dött för Allahs skull, men han försvarar sitt hus, sin hem, sin familj, sin religion, mujahidin, de som krigar för Allahs sak, de får bara 100 nivåer själva i paradiset. Har du samma längtan? Det är starkt att komma dit. Det krävs mycket jobb att komma dit. Barakallahu fikum och tack så jättemycket för att ni lyssnade. Ni behöver inte applådera, ni kan säga Allah Akbar istället. Säg Allah Akbar. Under hösten tar en av killarna jag har lärt känna ett beslut. Mohammed, Mirsads barndomsvän, åker till Somalia. Där råder krig om regeringsmakten mellan islamister och den USA-stödda regimen. Mohammed ansluter sig till kampen. Var det därför han inte ville visa sitt ansikte? För att han ville vara beredd på att ge sig ut i jihad. Hemma i Hammarkullen lämnar han sin höggravida fru. Under vintern föder hon honom en dotter. Enligt de fortfarande tämligen oklara uppgifter som står till buds handlar det dels om en attack under eftermiddagen igår mot ett påstått träningsläger för det islamistiska Al-Qaida på ön Badmadov nära kusten och nära gränsen mot Kenya. Men även ett område väster om staden Ahmadov längre norrut har beskjutits. Enligt somaliska uppgifter har attackerna krävt ett stort antal dödsoffer. Mellan 5 och 10 är dödade, säger en amerikansk källa nu ikväll. Det kommer ett besked till Göteborg. Mohammed har dött i striderna. Man berättar för mig att hans högsta dröm var att bli martyr. Men ingen vill prata om det i filmen. Föräldrarna lägger på luren och vännerna är nervösa. Säkerhetstjänsten börjar ta in en efter en till förhör. 2 i Hammarkullen-gänget. Mirsad i fängelse efter att ha planerat en självmordsoperation. Och Mohammed död i jihad. Jag känner ju så här, du vet. Här sitter jag, du vet. Varmvatten, kallvatten och bara gå in och skruva på kranen. Höja värmen i elementet eller öppna fönstret. Höra fåglarna kvittra och naturen utanför och gå ut och promenera med min son och köpa en klubba i affären. Sitta och dricka multivitamin och äta någon god köttbit och så. Så mina syskon, de dör som flugor där borta. För att några terrorister kommer dit och vill sno olja. Så man känner väl en viss skam över sig själv att man sitter här och det blir för hatligt ibland att man beter sig så som människa, som att man bara sitter där och man gör stort sett ingenting. Rättegången mot en terrormisstänkte svensk som är fängslad i Bosnien börjar den 20 juli, beslutade domstolen i Sarajevo idag. En dansk medborgare och en bosnisk man har också åtalats. Svensken förnekar all inblandning i terrorverksamheten. Domstolen i Sarajevo upplyser plötsligt om att Mirsad får ta emot besök i häktet. Jag vill träffa Mirsad. Jag vill förstå hans historia. Men Mirsad tackar konsekvent nej till alla medier. Jag frågar Lennart om han kan hjälpa mig.
Och han säger att han kan lägga ett gott ord för mig om vi åker till Sarajevo. Lennart vill själv åka dit för att stötta sin vän. Jag vet ju själv hur skönt det är när man själv sitter i fängelse och man träffar samma folk. Även om man har kanske vänner i fängelset så kommer ju folk som man känner personligen kommer att hälsa på. Det lättar lite på trycket. Hi Manuela, nice to meet you. Nice to meet you too. Have you said hello to Lennart? No. I'm a Muslim. So I'm sorry. I have bad news. They didn't approve your request. They said to me there's no interview because the main trial is not finished. Could Lennart meet Mirsad as a friend? Because I'm his friend and he called me to Sweden. I know, but... He's called me by the phone, so if I meet him, I mean, what is the difference if I meet him? Because I speak to him in the phone. He called me from the jail to Sweden. So what is the difference if I meet him and he's called me? I understand, but you know, rules. Svenska ambassaden är här nere och så våning 2 och sen är det Norge. Vi vänder oss till den svenska ambassaden för att försöka få hjälp. Jag måste för att ha rätt att få träffa honom. Det är det som är så absurt i det här. Jo, men du måste tänka på det domarens bedömning. Om det ska påverka rättegången. Jag pratade med ambassadören och han säger vi måste ju tänka på Mirsads bästa och det är ju advokaten som vet Mirsads bästa. Men vi måste ju prata med advokat, vi kommer ju inte längre. Vi måste prata med hans advokat. Varför tog du bort islam, inte en annan religion som också har Jag satt mycket i fängelse när jag var yngre. Ja. Jag levde ett ganska destruktivt liv. Och, jag studerade ganska mycket när man sitter inlåst häktad och när man sitter på anstalter så är biblioteket den bästa vännen man har. Så jag läste mycket om religion för att jag trodde väldigt mycket på Gud och jag hade väldigt mycket frågor omkring paradiset, vad som händer när man dör och hur livet är i allmänhet. Till slut så fick jag ta upp en bok om islam och så började jag läsa och tänkte herregud, det är så som det är uppe i min skalle så som jag tror på. Men att islam hade det starkaste inflytandet på dig? Ja, av alla religioner. Och mer logiska förklaringar och mer tilltalande och mer inte sådär flummigt, inte sådär du vet. Det var mer, islam är mer en struktur hur man lever. Alltså det är från A till Ö liksom. Mirsads advokat visar sig vara svår att boka ett möte med. Till slut får vi tag i honom. Just don't record yet. Han vill inte hjälpa oss att träffa Mirsad, men han lovar att säga till honom att vi är i Sarajevo så att han kan ringa oss. It's the number and it's the number on my business card. Да, наш сам taj broj da nam daš i da ga radi. Dobro. Lennart, jag och tolken väntar. Mirsad ringer inte. Tolken har tidigare jobbat på en tidning. Där jobbar idag den journalist som trängt djupast in i de olika turerna kring terrorrättegången. Han har skrivit ett porträtt av Mirsad och vad som hände hans familj. The Bektashi's father killed in Switzerland. Mirsad Bektashi starts to changing his lifestyle after he joined the radical Islamic circles in Sweden. The breaking point, according to the witnesses, was the murder of his father Adam. During the visit to a restaurant in Sweden, it came to some shootings in which the owner of the place died.
Adam was indicted for the murder, but the brother of the owner of the restaurant succeeded to take a gun into the courtroom and use it and killed Adam in the courtroom after he was released from accusations. That family tragedy, according to this witness, forever changed the life way and the path of Bektasevich. This story is not you never heard before. Den undersökande journalisten har skrivit om terrorcellens koppling till de jihadister som blev kvar i Bosnien efter inbördeskriget. En av de mest kända av dessa gamla krigare är Syrien Abu Hamza. Abu Hamza är en bosnisk krigshjälte. Efter den 11 september anklagas han för samröre med Al-Qaida och nu försöker den bosniska regeringen få honom utvisad. Tiden innan arresteringen rörde sig medlemmarna i Mirsad och Sessors självmordscell i samma kretsar som Abu Hamza. For our information, if we heard about that before, we don't allow it. If you want to fight, there is a build, there is Afghanistan, there is Iraq. Go fight there. Don't fight in the place here is not a war zone. You know, if there is a war zone and a battle zone, go there and fight. But not come to Madrid or to London and to make some bomb there. When the Scotland Yard, they arrest me and they ask to me, "Are you a terrorist?" I say, "You want to know?" "Yes, I'm a terrorist." "Why?" "Because Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, terrorize your enemy." "If it's war, yes, I'm a terrorist." I said, "Listen to me. Explain for me the different. You take a tiara, an airplane, you take 4-ton bomb up. No, you cannot even see the airplane, and you drop it, and a lot of people die. And I take bomb my body, I go to the American and say, Masalam. I am the man, not the man up in the sky." And Sheikh Al-Thamin, he have a fatwa. He said, "Kill them as they kill you." If they do something, we will not do the same thing because we are a Muslim. If they kill our children, we not will kill his children. If they attack the civilian, we not attack the civilian. But the brother, they say, because they open fight Islam, our imana, our security, our amal, you know, everything is broken. So that's why they so now all the young people, they think what happened in London and this is okay, and this is allowed to attack them. Dagarna går och vi hör inget från Mirsad. Vi gör ett sista försök på domstolen. Mirsad can call him if he wants. Yeah. Have you transferred the message to him? Did you tell him to call me? Did No, you I give? can't call him. Huh? Her lawyer, his lawyer can call her. But He you- knows that. He knows that. He knows. But you didn't do it. You can't. No, I can't. But who knows? Mirsad knows. Yeah, sure. How does he know? He has a right. No, but does he know about that we are here? I don't know. No. I don't understand. This is North Korea, or this is Bosnia Herzegovina You will get a with paper national next week. with I'm national. sorry. I have to go. I have a meeting. Stupid idiots. Vi vänder oss återigen till ambassaden för att be om hjälp. Jag vill få det här liksom utsorterat. Jag förstår det, men alltså nu... Vårt försök att träffa Mirsad slutar i totalt misslyckande. Lennart och tolken hamnar i bråk. Which problem you have? With the Muslims? With the people with beard? Which problem you have? People from
No, but you told me the Bosnian people support the Bosnian government to fight the Islamists or Wahhabis or the Muslim terrorists. But which terrorists do you have in Bosnia? From where? Did you bomb Israel with the Church, Christian or Jews? Where is the terrorism here? Did Muslim make problem here? Did Muslim? No, Muslims. They come from all over the world. When the Serbian Croats rape you, the Muslims come from Afghanistan, they come from Turkey, they come from the Middle East. They come to help you, guys. And now, yeah. Vad är det frågan om? De har ingen heder i sin kropp överhuvudtaget, eller? Helt plötsligt är de... 3 år är de alltså är de hjältar och frihetskämpar för det bosniska muslimska folket och nu är de terrorister. Alltså jag har man ingen moral i detta landet. Jag förstår inte på vad finns islam här i Sarajevo? Lennart är besviken. Det är inte jag. Jag lärde mig i Bosnien och jag har sakta börjat förstå när jag filmar i Göteborg. Jag vill självklart fortfarande träffa Mirsad, men han är en av flera killar. Killar med drömmen om att offra sina liv. Lennarts, Mohammeds och Annas värld, deras egna förklaringar. Men kan det räcka som svar på varför man vill offra sitt liv? En kväll tittar jag, Lennart och Anas på gamla jihad-videos från Tjetjenien. I en av filmerna porträtteras en svensk kille som dött där som martyr. Alltså 99, jag var inte så religiös 99, jag visste ingenting om Tjetjenien, Bosnien och alltså det här. Jag visste noll, alltså du vet. Nej man, det var jag och några bröder. Så han var i Göteborg innan han åkte typ en vecka innan han åkte typ med honom och så. Men några bröder i Göteborg så jag var också nykommit hit och så. Koppla noll så. Visste inte mycket om honom. Men, jag hörde att han hade gått igenom väldigt mycket för att komma dit, vet. Mycket. Alltså tänk dig, du bor i Sverige. Han hade precis gift sig. Han var gravid mannen också. Och hans fru var gravid. Och han hade alltså precis fått allting, hade blivit bra, du vet. Och sen plötsligt lämnar man alltid det, förstår du? För mig det är så en rättrogen muslim beter sig. Och gör. Såna. Hassan Saroura, stupade i Tjetjenien, en vän, en förebild. En ung kille som också verkar ha drömt om att offra sitt liv. Jag börjar leta runt. Även hans familj och vänner vägrar att prata. När jag nästan har gett upp finner jag en som vill prata. Hans syster, Mirvat. Hassan behövde någon som ställde upp för honom. Någon som fanns där för honom. Jag var nog den som sa ifrån, men Hassan var lite mer. Han kunde göra saker. Och ändå fattade han inte liksom att men nu kommer jag få stryk efter det där. Och sen gjorde han om det liksom om och om igen. Fast han visste att han kommer liksom bli slagen. Han kommer få en utskällning av pappa. Jag ska inte anklaga min pappa. Men jag tycker att han kunde ha gjort ett bättre jobb.
Hassans barndom var kaotisk. Väskryckning, bilstölder, knark. När han var 21 år tog han en överdos. Sen slutade han efter det där. Helt plötsligt sa han, jag ska börja be. Islam blev allt i Hassans liv. Året efter gifte han sig med en ung tjej från Skara. Hon blev snart gravid. Sen dök det upp det här. Ja, han pratade väldigt mycket om martyr. Att när man dör som martyr så blir man förlåten för alla sina synder. Pappa visste om att han skulle till Tjetjenien. Antar jag. Och pappa försökte stoppa honom. Något måste det ha betytt. Det här med att han säger nej till pappa. För det har han ju aldrig gjort förut. Ja, han kanske ville visa att nu är jag vuxen. Nu gör jag saker själv. Nu kan jag ge mig ut. På egen hand utan att du bestämmer. Utan att du säger någonting. För då har han i alla fall Gud. Som är större än pappa. En fredags eftermiddag i december stack Hassan. Hans fru var då i 8:e månaden. Jag tyckte synd om det barnet som skulle födas utan en pappa. Jag tyckte alltihopa var en synd. Vad tror han hade för intention när han åkte till Tjetjenien? Det han sa själv, det var ju att hjälpa kvinnor och barn som hade det trassligt. Det var vad han själv sa. صارخات بالنداء تستثير النائمين في سراييض دماء تغمر الأرض الفضاء صارخات بالنداء تستثير النائمين الله أكبر الله أكبر. Jag vet inte vad jag kan tro, för jag satt inte i Hassans hjärta och hjärna för att veta vad det egentligen var. För som sagt, vi hade ju våra diskussioner. Vi satt flera gånger och pratade om allt möjligt, men jag har aldrig kunnat nå Hassan på djupet. Jag har aldrig vetat vad han egentligen tänker. Vad han egentligen vill. Det enda jag fick förstå, det är att han vill rymma från verkligheten. Han vill inte leva på den här jorden. Flera gånger kunde han säga, jag hatar jorden. Jag gillar inte att vara här. Att han tog droger, det var att rymma från verkligheten. Att han levde som en muslim, det var också att rymma från verkligheten. Att åka till Tjetjenien, det var också att rymma från verkligheten. Det finns några saker som jag har gjort som jag kan inte gå direkt in på vilket brott det gäller. Men det är ett brott som skulle ge mig mellan 4 till 6 års fängelse som jag än idag möter den här platsen och den här personen ibland. Utan att den personen vet vem jag är. Och det känns tungt
än idag, så här många år efteråt. Det känns ändå som att det finns något där, att jag vill gå fram och be om ursäkt. Det finns något där som säger att jag vill komma över det helt enkelt som person, för att det svider i hjärtat. Sweden's embassy in Bosnia-Herzegovina says it will be supporting a Swedish teenager who's been given one of the longest prison sentences ever handed down to a Swede by a foreign court. The Swede was arrested along with a young Danish man. Police found explosives, hand grenades and a homemade video. Mirsad och Cesur döms till långa fängelsestraff för sitt terrorbrott. Scotland Yards intresse för Lennart verkar ha falnat och fängelseledningen i Bosnien ger ett löfte om att jag kan få träffa Mirsad. Mirsad ställer upp på att bli filmad, men han ställer krav. Lennart ska vara med, ingen intervju, och jag får endast ta bilder i profil. Jag tror inte Mirsads förklaringar kommer skilja sig från alla andras, men jag vill möta honom. Hur mår du? Bra, det är bra. Det är lugnt, mannen. Själv. Det är bra. Du trodde att det skulle komma, det är mannen. Jag hade en aning, du vet. Det här är fängelset. Det här är gallren. Det är ett gammalt fängelse. Det är Stalin. Alhamdulillah. 2 år, 2 år. Jag har inte sett det länge. 2 år. Ja. Vad tänkte du säga? Kan du ihåg sist pizzerian i Elbo? Ja, jag minns det. Vad är Dawa-kommittén i Sverige, i Göteborg? Wallahi, det är inte mycket. Men i alla fall, jag jobbar, du vet. Jag skulle hälsa från folk också, så annars jag skulle hälsa från. Jag snackade med honom igår, du vet, på internet, på hotellet. Okay. Jag bara hälsar min bror jättemycket och säger att jag verkligen tänker på honom. Jag vet att många säger att du skulle hälsa från, snälla glöm inte hälsa från mig. Och libanesen och latino, samma sak, hälsa oss mycket och krama från mig. Och från hon systern som lämnade böckerna, jag skulle hälsa oss mycket från henne. Okay, alltså, hon sa överdrivet mycket. Drick mannen. Du vet vad de gjorde? De tog min fru i köket, 2 Säpo-kvinnor, förhörde henne där. Och en kvinna från England förhörde henne, du vet, nästan 6 timmar i köket. Mig, mannen utanför mitt hus, 10 bilar mannen, Mercedes, BMW, allting ner, alla grannarna kollar ut mannen. Det finns en karta i Aftonbladet, wallahi jag glömde hämta den. Så ser man mig när jag går i tingsrätten, när jag gömmer mitt ansikte. De var där, tv, kamera, allting. Vi fick gömma oss när vi gick in och så, du vet, terrorism i Göteborg, du vet. Så var det kopplingar så till dig, mellan dig och mig då. Sen var det kopplingar i Danmark med bankrån. Och sen, du vet, du hade varit i, vänta, wallah, det bästa var att jag läste att du hade varit i Irak. Du garvar ihjäl oss, mannen. Jag hade asball, mannen. Jag vet vad grejen är. Vad ska man säga? Jag skulle aldrig åka ner till Irak. Jag skulle prata med honom, du vet, på telefon. Minst av fall brev, det var det jag hade en man mellan oss, det var inga problem. Men den här, jag verkar FBI eller Säpo, de gav till nyheterna att han har varit i Irak. Så han hörde att några bröder blev shuhada, några som jag kände. Jag darrar. Och det var inte, jag tycker inte synd om de bröderna, utan jag är stolt över dem. Varför åker vi? Vi åker för vår plikt för islam. Och det är därför vi stärker dem, därför vi kommer vinna på slutet. De har ingen moral, vi har moral. De har ingen tro, vi har religionen, islam. Och det är därför de kan aldrig vinna över oss. Jag tycker synd om folk som dör. Tror mig tårar kommer från mig när jag tycker så synd om dem. Jag vill inte se dem döda. För jag vet vad som väntar dem. Jag vill inte det. Jag vill att de ska komma till islam. Jag vill att de ska förstå vår tro. Och inshallah acceptera det. Det är ett stort problem. Men Achi, lyssna. Vad är det med det här landet? Har de inte lärt sig av 10 år i krig? Det finns inga människor ens med hijab. Vad är det med det här landet, mannen? Det är min bror. Achi, de är helt förstörda. De är helt förstörda i det här landet. Lyssna.
Om du bara visste hur människorna är här. Vad ska du snacka? Jag snackar inte med dem. Jag är ingen dawa här. Ingen dawa alls. Jag snackar inte med folk. Tro mig. Den när jag styrketränar moskén med sessor och sånt. Vi brukar läsa. Alltså jag håller på att dö, mannen. Har de ingen fläkt här? Fläkt? Ja, vill du ha fläkt? Det värsta med det fängelset är att det tömmer ut det psykiskt, du vet. Du blir trött. Men det kan inte finnas mycket att göra. Nej, men det är psykiskt som det är det. Jag har sett för i isoleringen och slängde in en kille till mig. Han spydde blod i rummet. De är ingenting. De bara, nej, det här är vanligt. Han fick sån epilepsianfall. Epilepsianfall? Ja. Han spydde blod över hela här isoleringen. Ingenting. Jag är där och sover och så. Vad ska jag göra? Kan du tänka, han dör framför dig. Han dör framför dig och sånt. Det blir vanligt och det är ingenting. Spruta blod. Det är ingenting. Det är vanligt. Folk här, de hugger av armen eller något sånt här. Blod över hela cellen. Och så dricker inte? Aha. Jag såg inte den, tro mig. Du verkar lite frånvarande ibland så. Jag är trött. Jag är trött. Och brukar du sova på dagen eller? Jag brukar sova med lite grann. Det finns mycket man måste tänka på här. Det er ikke bare CIA, Scotland Yard og svenske Säpo som følger disse miljøene med vakne blikk. Også her hjemme bruker politiet sin tryggingstjeneste store ressurser på å følge islamistiske grupper. På Brennpunkt sine nettsider kan du se et intervju med ledingen i PST om hvordan de vurderer situasjonen her i Norge. Brennpunkt har flere viktige historier å fortelle deg neste veke. Takk for i kveld. Det finns en marknad där kvinnor föder barn mot betaling. Å bruke surrogatmor er forbudt i Norge og flere europeiske land. Men barnløse par unngår lova og drar utenlands. Ikke alltid går det etter planen.